Jag ska här markera området i koordinatsystemet som kan beskrivas med hjälp av den här olikheten. Det första jag gör är att jag vill ha Y, y större eller lika med på ena sidan och allt annat på andra sidan. Så att jag skriver 2 Y adderat med X större eller lika med 4. Jag subtraherar X på båda sidor Så får jag att 2 Y är större eller lika med 4 minus x och så dividerar jag med 2 på båda sidor. Så får jag att y är större eller lika med och nu vill jag ha x termen först. Så minus x halva och så sen plus 2. Så det betyder att m-värdet för min linje är 2. Och så sen minus x halva. Det betyder att när x ökar ett steg så minskar y med en halv. Så den går där. Och så sen så går den en halv. En halv till så går den där. Och så sen kan vi ta och sätta ut några fler punkter. Så där. Så ritar vi linjen på det sättet. Och det vi hade då det var att den här linjen som jag vill rita. Det är då y är lika med minus x halva plus Sådär. Och y är större eller lika med det här. Och alltså ska jag då befinna mig på ovansidan av den här linjen då. Sådär.